morgon, god morgon, god morgon. Det är det är måndag. Och det är så nice att det ska bli 25 grader. Jag är ledig från skolan. Och det är väl KP, du måste lära av provvakter. Och då är det kunder inställda så att jag har två pikniker inplanerade. Det är fett nice, men god morgon, god morgon. Jag ska alldeles snart duscha för att jag behöver verkligen duscha. Jag är så redo, så vi ska äta typ så här kassetsroganoff. Så vi har lite makaroner, lite sallad, för vi måste ha lite nyttig, eller försöka vara nyttig i alla fall. Och så har vi lite stroganoff där, så det blir fett nice. Eller jag tror man säger kassleranoff. Men det heter ju korvstroganoff, men du kallar det så kassleranoff. Men fett och klart att vi ska äta, mjuta. Som ni ser så lyser solen redan inåt på mig. Fast det där är skuggsidan, de får inte sol för oss typ 3-4 timmar, men... ja, vi ska bli upp mot 25 grader där, så det blir så nice om vi ska ut och ha picknick och bara mysa här i livet. Eftersom att det är picknick så måste man ha lite saker till picknicken. Så nu är vi på väg till källaren. Men vi måste ju leta upp om det finns några filtar här. Så jag vet inte om vi har några. Det är fett oklart vi har haft, men vi har haft en väldigt stor utrensning. Alltså det finns ju mycket kvar, men vi har rensat ut så mycket som vi bara... alltså ibland så kunde man inte ens komma ner och köra för så mycket saker. Men nu är vi verkligen utrensat och bara ligger där. Och det är resten från min 18-årsfest. Så, och då ska jag hoppa in i duschen och duscha det sagt. Men glöm inte bara att hudvård varje morgon och kväll är A och O för att få en fräsch, strålande hy. En hy som älskar dig. En hy som kommer ta hand om sig själv. Och en hy som uppskattar dig varje morgon och kväll. Så måste jag hoppa in i duschen nu så att... hörs vi alldeles snart när vi kommer svettas loss. Frågan är bara, vad ska man ha på sig? Alltså det är fest oklart, men jag känner såhär, så här ska vi inte gå. Tror det blir något linne, några shorts. Och så kör vi, det bara let's go to the park and have some picnic. Nej, det blir nog nice. Men så här kan, ska vi fan inte gå, för då blir det nog inte nice. Men man hade typ velat för att alltså, det är snö, alltså det är 24 grader ute. Alltså det är fett varmt. Men så då är vi på väg och mamma bara, men om är en tröja fall på mamma. När jag kommer, alltså jag vet inte hur länge jag kommer vara borta, men alltså när, om klockan är 21 när jag kommer hem kommer det fortfarande vara typ 22-23 grader. Alltså det kommer vara fortfarande 20 grader vid klockan 10-11 natt. Men mamma tar bara, vem är en tröja? Jag bara, okej mamma, jag tar med mig en tröja då. Det kommer dock inte användas, men vi är på väg och det ska bli fett mys. Alltså årets första picknick. Det är ju det mysigaste. Jag känner så här, jag kommer inte gå till ICA och köpa någonting. Jag är rädd att jag inte ska komma ihåg min rekord. Och bli så här, det kommer vara jättepinsamt för om inte har så här flip-flip-funktion. Och så kommer man vara kvar, så det skulle vara jättehemskt. Så att jag är redan för sent som jag är. Så det skulle vara i park redan typ 20 år sedan. Men jag är redan 100 år. Jag har vatten, högtalare, filt och glas med mig. Så att jag har allt som behövs. Och det är verkligen varmt, varmt. Jag kommer att darpa. Men... man ska inte klaga. Ja, vi sitter här och vi har solat och det var så fett nice att det var så varmt och det var så skönt. Och så var det lite panik när Nelly sitter här och pluggar och typ är jätteduktig. Man själv bara, Men jag ligger efter med typ 4 månader så... ja, men jag önskar också att jag kunde vara så duktig. Och den solen har gått i mån, men det är ändå fortfarande nice och skönt. Man bara känner värmen och solen att ni kommer närmare. Vi sitter och spelar kort och de andra var köpte toast. Och jag bara, jag var lite för snål och fattig. Samt att jag inte riktigt kan min kod än. För att jag fått ett nytt kort och man vill inte komma dit. Och sen bara, oj, jag kan inte min nya kod. Det är lite pinsamt. Ja, vi måste flytta filter och sånt. För att vi vill ha lite sol, värme och skönt. Men jag flyttar bara på det så flytt. Men din dator går inte sönder. Trött, men jag vet, vart ska jag flytta allting då? Mot solen! Men lugg där dig, jag har koll, jag har koll! För att vi känner man måste ta vara på solen nu när den finns här. Ja, det måste man. Och Nelly litar på mig för hennes dator där och typ glider av, men... shh, vi har flyttat på oss och vi ligger här i solen och njuter och... Sabbe slår mig på rumpan och jag var slack. Åh nej, sluta! Oh my god, jag har inte glömt att komma eller bli hård. Och det där kändes så kul. Vi njuter här i livet och man bara, man får ta vara. Alltså, även fast jag är blek ett fack så måste man njuta av livet och solen när den ändå finns. Det här, ja. För att, ja, men så, man kan inte vara blek hela livet. Hej! Jag har snott Fredriks kamera. Yay! Hej då grabbar! Det här är så ondskefullt. Fredrik, livet är ute, men stänger av! Jag ville bara sno den! Jag ville vara cool! Hur långsamt! Jag vet inte hur man gör! Jag är skadad! Det var ett mordförsök! Jag känner sig hyre. Det är Hannas
rullteknik var mycket bättre än samma satans. Du kan det här. Hannas rull var 10 av 10. Hon kan rulla. Jag sa det där. Nej men nu. Hej. Oj, vad fult. Filmar du nu? Ja. Ändå man ser ut som en fisk. Nej, jag vet, det är jättehemskt. Fast Fridrik ska alltid fisk. Men det här fanns nu. Nej men hallå, jag trodde inte du skulle vara seriös. Jo men jag filmar. Jo men jag trodde bara. Och vad skönt du börjar blåsa så här lite harmoniskt. Kan du se det här jävlar? Sluta skrika som en man. Kan du sluta ta på benen? Mens, ja. Nej. Det var ju en lite mysig dag här i parken. Sluta kolla på mig, Sabbe. Och vi har, ja. Nej, ge mig den där. Nej. Men däremot, do you see this butt? Do you? Ja, men vi har varit i parken, det har varit mysigt och nice. Ja, klockan är 6:30, vi ska äta någonting tror jag. Fett och klart, men... Men jag ser... Jag ser mat alltid innan. Har jag haft... Lär vi håret? Nej, inte vad jag ser. Nej. Men vi ska äta förhoppningsvis, det blir fett nice. Och bara leva livet. Kommer här med min lilla väska. Den är så fett tung. Jag vet inte vad jag har i den, men... Live life! Det här och Sabbe, det är fett nice. Jag fick min väska. Någonstans, okej. Okay. Jag menar gymgrejer så att jag kan börja gymma igen. Det var fett nice för det var så jobbigt med både mina skor och allt det här som jag kan gå gymmat. Vi ska tydligen inte äta, men vi får skjuts hem så att fixa lite mat hemma. Det får jag överleva och klara. Så jag kan ju faktiskt laga mat. Jag fick nästan AI hemkunskap så att... Du lagar mat. Jag bränner fan inte min pomme för jag glömmer fan inte att ta bort grillfunktionen. Vad jävla grillfunktionen? Exakt! Jag kan fan laga mat till själva vissa andra. Det är din mamma som lagar mat. Bara min väska! Kanske. Så vi har kommit hem och jag vet inte, alltså, så mycket färg har man nog inte fått. Men alltså man har ju mer än ingenting alls. Jag måste ta en snabb dusch för jag och mamma ser på Biggest Loser. Och jag hann inte duscha innan Biggest Loser började. Så att jag ska hinna duscha på en rast. Eller inte på rast utan på reklamavgrott. Men alltså det löser sig. Och så jag ser lite manlig ut tycker jag med mitt skägg, men så det kommer försvinna, det kommer jag raka bort imorgon. Imorgon ska jag åka färg i håret, det blir fett nice, men då måste vi hoppa in och duscha och sen måste vi smörja in oss, för det är det viktigaste. Smörja in sig och aftershun är jätteviktigt när man har varit och solat, för annars kommer det bli kaos. Så då ska vi ta lite så här Hawaii Tropic Silk Hydration Aftershun, för att jag känner att man måste smörja in sig lite. Och få lite så här skyddande efter man har varit och solat. För det är det viktigaste. Smörja in sig. Och bara göra så man blir ren, fräsch och nice efter man har solat. För att alltså, din hy skriker verkligen. Den bara, ge mig återfuktning. Och du bara, okej. Ha så trevlig dag. Så hörs och syns senare. Puss och kram.